Jag säger att myndnar är sprottnar ur namn och kanske att göra det ålat, men det är också om att Edvard Fuglo hever vakt ans vid sin rika Fugla Monche. Och jag var det så lögmaver och lögtingsformaren avdog av myndna i tjatar. Och först kanske att lukka vi myndna Edvard. Stora tack. Hon är av skudtjanon så hitcharen kan hitcha att han vi kunde kanske så skajder av montören. Vi borde då ha något annat, men ja. Ja, hur länge har du brukt om så myndna? Jag har arbetat igen i 5 månader, så rätt. Ja, och så var det när 4 röjningar, men 5 månader. Och för att du var bien till du sätta första strykna, hur länge gick? Ja, så jag gick fundera i det här i 2 månader. För att man fick uppgåvan. Och ja, det skulle jag också bruka till att vinkla ett eller annat. Borstrur tar man inte någon som vörd. Det var nämligen lite inte som att fåglar skulle vara använt. Hur tog så det? Nej, det hade jag fått. Nu skulle det vara en gåva och jag har fruar händer. Och drottningen visste att det var en mynd från mig. Men hon ängste sig fåglar. Hej, då var det att hon kände väl Tunnalist? Inte väl, men hon har ju varit här och vi har ganska se också att lista samman och att skolan har lökmannabrejt. Här har vi hittat henne nämligen. Och så är det flera böcker och kataloger vi forskarlist. Här som ofta fåglarminnar som har vi brukt där. Det är beskrivet med. Så kan jag från att det är det som, och så kanske det man förbinder fåglar vi följer. De är det ena. Det är en inte särstök-mynd. Hur vill du själv lukka som? Ja, alltså hon... Alltså där idén kom och så tänkte jag tog inte bara malen men bara fåglar. Och det är så helt alltså i mal fåglar men där är det så kyrklatten en gelock så mycket. Det ska vara ett eller annat. I brukar där och en sätter in i surrealistiskt så brukar som på allegoriskt. Så jag kom kött till att jag skulle ha fåglar i mynten. Så vill det göra en sån ett skaft på land. Alltså jag skaft det var som tittar rätt år men ett annat boiland. Ja, fåglarna och jag vill gärna ha att drottningen eller det här jubileet som 40 år att det var vi i myndene. Så jag kom fram till att jag ville visa ett porträtt men inte av drottningen men av förhållandet mellan kongshuset och förjar och i 40 år och på en stortlig mat. Och så huxa i fåglar kväge och så var det. Och så kväge var det. Och så kommer fram till att det ska vara en kvädrottning. Det har vi nekvar av. Och där är det ofta ett lag kvädfigurer, äventyrfigurer är ofta interaktiva videor. Skilja göramal, fåglarmal och du kan det komma fler lö och i bildet. Så det allt samman Jackie och råda vi och koka suppe på. Och en inte så visning. Det är nog så du göramal, det är nog så äventyrkänt. Ja, absolut. Det skulle det också vara. Jag vill göra en mynd som... alltså, jag ger ofta mynter som vi kallar allegorier som har flera löv, flera tuttningar. Lukas som ett äventyr hever är en allegori faktiskt att du brukar djur till att symbolisera människosliga egenläkare. Så... ja, så blev det närliggande vid en äventyr. Det är ett äventyr, en drottning. Ja. Vi har ju nek folk i Sjöngarstånd. Jag ska introducera det. Här är Peter, han får smaka öl med löte. Det är samma för Janus Norberg. Guri, du får spela och prata vet du. Och tillsammans med det här, ja. Vad var det kun myntna som Edvard har gjort? Ja. Jag tar nog starkt väl. Jag har alltid att hon det är akkurat som det glömmer kommer in då. Hon lyser för att till det första man spurte om utan folk och så vidare centrum för att och det var rött fåglarliv och så där bara identifiera man. Ja. Det här vi alltså du har drottningen och du har växren och du har chalter allt ujmynter ikoner som är starkare för det. Det är torsk först att här att få en kan man säga att få en unika mynd på så stark symbolen för det. Ja, det var alltså är alltid att det är sjön det är den utfordringen men det är min mat att arbeta på. Det är ju mynter så vill jag gärna att det är inte
pop och sånt kitsch och målningar och design, teckner och allt det blandat samman som är. Och är halt det en utfordring och spännande att täcka symbolerna. Det har vi också gjort här. Jag tänker att ikonen spoilat av drottningen som vi upplever av mynton och frimärken och så här i Jokkon. Och det är gilt, så det kan ju, eller det är som utgangspunkt om, det vill jag ha vi som ett kulturikon. Och så ser jag så fåglarna och förska natur och sådana så postkort som vi säljer oss på akkurat ikoner. Så ser jag det samman och så det spelar upp mot kvarnor. Och det kan ofta bli en kliché, och det gör helt som det är en kliché. Är det inte också tunn linje att du spacerar och tar det för från kitsch i rum till kicks? Jo, det kan det vara. Det är vant ju i Ötlund. Men alltså, det är viktigt att jag har det stått lite och myndena är humoristiskt. Så min vinkel till det är att alltså, jag koppar det, men jag skulle gärna kanske doa så mycket att det inte koppar, eller att jag går inte alltid att det koppar. Nu är det som på ett tidspunkt så ändrar så det här. Hvordan nøkter er du i myndene? Nu är det omkant nøkter. Det blir man inte. Det är alltså det är intentionen som är en tanke, och det så ska det ha det evigt fysiskt ting som är ett lörret och maling. Så är det alltid en kamper, och man kämpar kvant det av teknik att bli bättre och bättre. Alltså så när jag kommer efter en boilad. Det är inte nøkter. Ja, men alltså tar man väl där arbetsvisning så är det helt lov. Och så är först boilad en rönt och en pastor av en öron vojare omkring Tack för hjälp. Vi kommer vojare, men vi är äntligen sidan. Ja, det är det. Jo.